För tionde gången arrangerar Akademi Båsta gymnasium en volleybollcup på Drivan strax innan jul. Vi har det för gemenskapens skull, framförallt att det är trevligt för eleverna att träna ihop sig och liksom få en lagkänsla, en klasskänsla. Ja, det är jättekul för man får, riktigt, alltså man får vara med i klassen och man möter andra klasser och ja, förhoppningsvis vinna då, men det fick vi inte detta året. Men man kan ju träna och bli bra och ja, man får avsluta på ett roligt sätt som man kommer ihåg. Ja, vi har vunnit en och förlorat en, så vi taggar upp semifinal mot lärarna, så det är tufft. Ja, även lärarna ställer upp med ett lag och alla klasserna på skolan deltar med varsitt. Det ger 18 lag som gör upp om en vandringspokal. Är det inte en svår sport att utöva? Ja, i början är det, men sen så kommer man in i det, så skiter man i om man spelar. Man ska vara över bollen och vinna poänget. Svårt att spela. Det är kul. Jag tycker det är jättesvårt, men det är väldigt roligt. Hela skoldagen flyttade för en dag till Drivan. Även skollunchen som serverade varmkorv. Hur många behövs för att torka upp på en smash? Ja, jag tror man får äta en 3-4 stycken, om inte fler. Man får, så man riktigt laddar i kroppen, så man får lite muskler så man kan känna sig stark i kroppen. Volleybollcupen verkar uppskattad, både bland elever och lärare. Så att det blir ett 11:e år är väl troligt. Man avslutar hela skolan på ett roligt sätt, så man liksom inte bara behöver sitta och lektioner hela tiden. Man avslutar på ett kul sätt och liksom man skrattar och kul, och det är inte bara skolan, att man visar att skolan kan vara kul också.